En ny säsong kommer i antågande här väldigt snart, och när vi spelar in detta så är det försäsongsturnering i Österrike. Hur skönt är det att komma iväg så här som gäng? Ja, det är riktigt skoj. Det är ju magiskt ställe här i Kitzbühel också, och fina vyer, så nej, det är kul att åka iväg med laget. Vad betyder det? Ni är ju ändå en ganska väl sammansatt grupp, men det kommer ju trots allt nya som ska in i hierarkin lite grann i laget. Hur funkar det? Nej, men det är viktigt tror jag ändå. Alltså, nu har vi haft en stomme i ett par år här, och jag tycker att de nya kom in bra redan. Åka iväg så här så blir laget ännu tajtare, och så kommer lite sponsorer idag också. Får vi äta middag med dem och träffa dem, och så det tycker jag också är viktigt. Så det är en kul helg. Ja. Vad har man för roll som den stora ledaren i laget när det ska till att få in nya killar i gruppen? Nej, men det är väl försöka snacka med dem. Nej, men känna att de känner sig bekväma så snabbt som möjligt, och välkomna, och inga större grejer egentligen, utan bara vara en bra person och en bra människa liksom, och försöka få in dem i gruppen så snabbt som möjligt. Stämmer det att det är så i SHL att alla känner alla lite grann, att det är någon som har kontakt med någon och så vidare? Jo, men så är det faktiskt. Så tror jag det, de gör när de värvar också. De pratar med många spelare om någon att spela med. Den spelare de är intresserade av, och det känns som man känner minst en i varje lag, så är det faktiskt. Mm. Vad tycker du man ska ha för förväntningar på laget? Nu, jag menar, nu har ni slutat sexa två år i rad, och ni gjorde det med en begränsat lag förra året. Kanske lite spetsigare lag, men lite mer skicklighet i år. Hur ser du på det? Nej, men vi ska väl ha lite högre förväntningar på oss i år, tycker jag. Det finns väl någon statistik på om man är topp 4 i serien har man större chans att vinna guld, och det är ju vinna vi vill, och det är därför vi håller på med hockey, för att vinna, och så vi siktar minst topp 6 för att ta sig direkt till slutspel, och men gärna högre än det, så har man större chans att vinna guld. Hur mycket har du som hockeymänniska haft koll på allt som har hänt i alla klubbar under sommaren? Försöker man koppla bort det, eller sitter man nördigt och uppdaterar sig? Nej, det är mer när serien drar igång. Liksom när man börjar scouta lagen så där, man får bättre koll. Under sommaren har jag faktiskt, försöker ha lite sämre koll och med nyförvärv och sådär. Men det är mer när säsongen drar igång, då får man bättre koll. Men dina egna nyförvärv har du naturligtvis stenkoll på. De har du träffat här under sommaren också. Ja, exakt. I stort sett har vi varit nästan hela laget. Det var danskarna efter VM där som kom lite sent. Men annars har vi varit hela laget och tränat. Och det tror jag är viktigt också. Helt från början att vi är nästan hela laget. Hur är det som mas med danskan? Ja, det är sådär. Nu är det helt klart mer danska. Och vissa är bättre på svenskan än andra, och som man får försöka lyssna och hänga med, men det går bra än så länge. Du är inne på att kanske ni vill ta ett steg till. Är det rimligt att göra det när man ändå har ett lite begränsat rent ekonomiskt att göra det? Alltså, finns det mer att kräma? För jag tycker att det krämade så rätt bra förra året och laget. Men någonstans så känner man också att det har spetsats till lite grann. Ja, men som du säger så, även om vi har en ganska tajt budget om man jämför med de andra topplagen, om man säger så i SHL kan man ta sig så långt på ett strikt spelsystem och verkligen vara ett lag som jobbar tillsammans. Nu är ju det kortare turnering såklart, men Finland vinner VM-guld med inte en enda NHL-spelare och sådär. Men nu ska det göras över en hel säsong, men jag tror att den lagsammanhållningen och ett strikt spelsystem kan man gå långt. Och sen tycker jag med de nyförvärven vi har fått in också så är det mer lite det vi har saknat, tycker jag, med kreativitet. Och danska spelarna är lite mer kreativa än svenskar, tycker jag. Än mer liksom taktiskt strukturerad. Och det har vi saknat. Vi har ganska många som är lika spelartyper, och med de danskarna vi har fått in så får vi lite mer spets, tycker jag.
För jag tycker ändå någonstans att när ni slog ut Frölunda så gjorde ni det för att ni var, kändes lite smartare än dem. Men sen så tog de er året efter för att de var lite spetsigare än er. Kan du hålla med om det? Jo, men det tycker jag väl. Och sen plus att vi förra året tycker jag vi gick i deras fälla lite att vi skulle spela för mycket fysiskt och drog på oss mycket utvisningar och med deras powerplay de hade då så gick vi i fällan och de gjorde mycket mål i powerplay och kunde liksom döda serien på så sätt. Det kändes som vi ville liksom nästan överarbeta det fysiskt och kunde inte hantera det nog bra. Hur ska ni få bukt med borta spelet? Ja, det är en bra fråga. Det är en sån här fråga man inte riktigt har svar på. Jag vet inte om det var för något år sedan var vi bra borta och lite sämre hemma. Men det är liksom försöka hålla det, liksom göra samma saker hemma och borta. Men det är så lätt att säga också. Men, för hemma vet man, då har man koll på sin arena och man har sitt omklädningsrum. Och komma bort lite, då är det lite andra grejer och när man är i andra arenor och spelar. Men nej, det ska inte vara något större problem, utan det, man ska kunna göra samma saker ändå. Vad godkänt att prestera på bortaplan är, det klassiska för vårt topplag är ju att vinna alla hemma och ta en poäng borta i snitt. Att man hittar någonstans den vägen. Ja, det har du bättre koll än vad jag har, tror jag. Men det är, vi försöker vinna varje match såklart och försöker ta så mycket poäng som möjligt. Så det är det vi siktar på. Ja. Det känns som att det finns sjukt många svåra bortamatcher i SHL. Ja, det håller jag med om. Och lika nu man fick känna på Oskarshamn redan nu på försäsongen. Det, underskattar lag dem så tror jag det blir tufft också att ta poäng i deras hall, så det finns ingen lätt bortamatch i SHL, så serien är så jämn nu så det finns poäng. Det är viktigt att resa bra, äta bra, hela det här, det, alla de här detaljerna känns som de spelar sjukt stor roll. Exakt, det, liksom kan man minimera liksom missar schemat på resor och sånt och med mat och timing med vilan och det laget har störst chans att liksom vinna matcher, så sådana detaljer är sjukt viktigt också. Du är ju extremt noggrann i dina detaljer med sömn och mat och sådär. Känner du att det ger mer och mer effekt för varje år? Ja, jag tycker faktiskt det. Kroppen känns bra och liksom man säger det varje år att man känner sig bättre tränad och sådär, men jag växte ju snabbt när jag var ung på längden och vikten hängde inte med riktigt och jag var lite ranglig och det är ju först nu på senare åren jag har växt in i kroppen rejält känner jag och har bra balans ute där på isen och även fast jag stod så tycker jag orka spela mycket och kan hålla mig fräsch och ja, det är viktiga delar och det känns som det blir lite bättre varje år faktiskt. Har det skett någon förändring på din kropp i sommar? Jag vet att Storm har till exempel gått ner i vikt, Sylvegård har gått ner i vikt, Max har gått ner i vikt. Har det skett någon förändring i din kropp? Nej, jag har nog gått upp något kilo om man ska vara ärlig. Och jag hoppas det är kvalitetskilon som jag tror att det är. Nej, men jag känner att jag har mer liksom jag kan fylla ut kroppen med kvalitetskilon, med muskler och ändå kunna behålla fart och uthållighet. Så det finns mycket att jobba på än. Ditt stora mål är ju säkert som alla andra hockeyspelare att få spela i världens bästa liga. Det känns som du kryper närmare och närmare för varje år. Hur nära var det i somras? Nej, men ska jag vara ärlig så var det inte så jättenära. Fick inget konkret sådär, utan det var mest intresse och framförallt när det gick ganska bra där i februari med landslaget, den turneringen var lite intresse efter. Men sen efter säsongen var det ganska, hörde jag inte så mycket. För jag sa till mig själv tidigt också, jag vet hur långt det är från intresse till konkret kontraktförslag, så jag var inte så besviken heller, utan händer det så händer det och annars jobbar jag på i Malmö som jag har ett långt kontrakt med, så
det är bara att jobba på. Annars så känns det som att du är en spelartyp som är eftersökt. En center, en stor center. Det känns som att du är inte en sån som är beroende av att gå i en första kedja, utan du kan börja ganska långt ner i ett lag. Så att du, och du är free agent, så att du, där finns ju stora förutsättningar för dig att spela där borta. Jo, precis. Det är ju fördelen med att vara ganska allround i spelet. Du kan liksom spela lite överallt och i många situationer, och det är någonting jag hade ganska tidigt i min karriär också, men jag har försökt att utveckla och kunna vara med i så många roller så, som helst på isen, och liksom kunna få speltid därefter. Ju mer saker man är bra på, ju mer istid vi kommer att få. Vad är det som gör att du trivs så bra i Malmö så du skrev ett så långt kontrakt? Framförallt trivs jag i klubben, människorna runt klubben, hur vi jobbar, hur proffsigt allt är, ambitionerna att vinna, bli bättre för varje säsong. Det är sånt som liksom driver mig, och nu har man ändå fått vara med hyfsat från start när Malmö var nykomlingar där, och känt att vi har blivit bättre för varje år, och jag vill ju vinna guld liksom. Det är det man drömmer om, och få stå framför fansen och ha vunnit med Malmö, det man dagdrömmer om det lite varje dag faktiskt. Det hade varit grymt coolt. Ja, du var ju till och med på resa fast på andra sidan när den verkligen tog fart. Det är väl nog det värsta i karriären, va? Ja, absolut. Ja, det var ingen rolig tid. Då vill man bara låsa in sig i lägenheten, så ja, mer behöver vi inte säga om det. Nej. Oskar var ju också med då, Alsenfelt. Är han SHLs bästa målvakt? Ja, utan tvekan. Utan tvekan? Ja. Även om det finns många duktiga målvakter i ligan? Absolut, men han, i min bok är han den bästa. Vad betyder Oskar för er? Ja, hur mycket som helst. Vår viktigaste spelare och enligt mig den riktiga kaptenen, inofficiella kaptenen tycker jag. Eftersom man inte får säga att när han är målvakt så blir det svårt, men nej, en grymt bra ledare, och han vill vinna mest av allt, och nej, han är, och sen har han ju den viktigaste positionen av alla också såklart, så nej, han är otroligt viktig. Förutom att jag vet att han kan höja rösten, jag har råkat stå utanför omklädningsrummet när han har höjt rösten rejält där inne. Är han en glad och glädjespridare och allting också? Ja, absolut. Jag har ju känt han ett tag nu från Leksandstiden också. Vi har blivit bra kompisar, och nej, han är en riktigt skön kille och liksom bra att snacka med. Han är väldigt bra på att få fram det han vill till laget och alla lyssnar när han pratar. Han blir otroligt viktig för oss. Det var lite oväntat att du sa att han är den egentliga kaptenen när det är du som är det. Ja, men det har jag sagt till han också, att det är liksom han och jag som försöker liksom dra skutan framåt, och jag har sagt till han att det är du som är den riktiga kaptenen, och han blir nöjd när jag säger det, så det får jag igen. Ja, han är nästan äldst i laget nu också. Ja, det exakt. Kanske han till och med är, men han och Jesper Jensen är väl äldst? Ja, så han börjar bli lite gubbig, men han är viktig. Hur mycket chef är du? Hur menar du då? Ja, alltså hur chef är du i ett omklädningsrum? Jag vet inte egentligen om man ska fråga de andra egentligen, men alltså jag försöker inte snacka överdrivet mycket, mer när det behövs så får man säga något, men jag vill liksom leda på isen, vara där varje dag och göra det vi har kommit överens om, och leda på det sättet och liksom tävla hela tiden. Det är så jag vill få med mina lagkamrater, men klart jag har blivit bättre på att snacka inför laget också, men där är mycket kvar att lära, men jag vill inte vara en sån som bara pratar hela tiden och inte kan backa upp det på isen, utan det är på isen först jag vill visa liksom vad jag går för. Känns som att ni är väldigt duktiga på att ställa krav på varandra i den här gruppen.
Ja, det har blivit bättre och bättre för varje år, och Peter har en stor roll i det, att uppmuntra oss och ställa krav, och han ställer ju liksom mest krav av allihop och vill vinna mest av allt, och han har liksom börjat fått in folk mer och mer på den liksom vinnande mentaliteten, och det tar lång tid att lära sig att vinna, men jag känner att vi är på god väg faktiskt. På tal om Peter, så var det inte allt för länge sedan jag träffade honom och gick igenom hela truppen, och där sa han att du kanske hade lite upp och ner säsong, kanske lite tufft mentalt emellanåt. Vad tror du han menade? Jag vet exakt vad han menar. Vi har haft många snack under säsongen, och det har vi varje säsong som kapten och tränare. Men vad han menade där var väl att, som jag känner också, att han hade rätt, så var jag frustrerad vissa perioder under säsongen, och tog ut det på isen med onödiga utvisningar, och jag drog på mig många onödiga tvåor. Och det bara fortsatte, jag ville få ett stopp på det, men det bara fortsatte, och jag kände väl under vissa perioder att vi kanske inte spelade nog bra, och då blev jag frustrerad, och då tog jag ut det på isen och var inte noggrann med utvisningar och sådär. Så jag hoppas jag kan lugna ner mig lite i år och även kunna spela fysiskt som jag vill kunna, men vara lite noggrannare där och inte dra på mig lika mycket onödiga tvåor. Visst har du mer mål i dig? Absolut, ja. Jag tycker jag hade lägen förra året också, men jag missade mycket klara lägen tyckte jag. Och det är väl så, det går ju upp och ner i en säsong, och vissa år går de i mer och vissa mindre. Men mer mål har jag i mig helt klart. Man tycker ju, även om du är en allround-spelare, så ska du ändå vara en 30-plus poängspelare. Kan jag tycka att den kapaciteten har du i det, även om SHL är en svår liga att producera i? Och som du säger, är en svår liga att producera i. Många lag är bra defensivt, men jag håller med dig att jag känner att jag borde och kan ligga runt 30 poäng, och det har jag ungefär som mål varje säsong också, och ligga runt där liksom, blir det lite plus eller lite minus så gör det väl inget, men liksom kunna vara jämn på den nivån vill jag ha. Är det dags att ta tillbaka tronen som teckningskung i ligan också? Ja, det är det faktiskt. Vi har haft två år i rad nu, jag och Joel, ett av två varsitt år, så det ska jag försöka ta tillbaka. Det är viktigt. Ja. Joel är väl annars en förebild, så bra som han var i våras och var så pass gammal som han ändå är. Alltså, det är ändå rätt imponerande. Ja, det får man ge han. Nej, men jag har stor respekt för han, och alltså han älskar att tävla och vill vinna, det märker man när man möter han, och jag älskar att duellera mot han ute på isen. Jag tycker det är grymt roliga matcher mot Frölunda varje gång, och få kampa mot han, tekningsligan ska jag försöka vinna, och det är beskedet till Joel alltså. Mm. Slutligen så, ni möter Leksand borta i premiären. Hur speciellt är det att möta Leksand för dig nu för tiden? Känns du nästan som skåning om du inte alls har dialekten? Nej, men det är klart det är lite speciellt fortfarande, det känner jag. Nu är det inte så många spelare kvar sen jag spelade, det är väl ett par stycken. Det känns som det är Martin Karlsson och Jon Knut som hänger i alltid. Ja, exakt. Och de har man lite kontakt med fortfarande, såklart. Men ett fullsatt Tegera Arena, tror jag det heter nu, jag är osäker, men i premiären ser man fram emot det. Det är alltid grymt tryck där och det ska bli kul. Ja, är Leksand ett speciellt ställe att komma till som bortalag, tycker du? Ja, jag tar ju hellre Leksand än Mora såklart och spela borta i, så... men det är alltid... Leksand har ju mycket fans över hela Sverige, så de har... Även på bortaplan har de ju bra tryck, och framförallt på deras hemmamatcher så är det alltid bra stämning och roligt att spela där. Så
premiären ser jag fram emot. Att möta nykomling i borta i premiären, då känns det som att adrenalinet pumpar duktigt hårt på hemmalaget. Ja, det borde det göra. Det vore konstigt annars. Men vårat adrenalin kommer pumpa rejält också, så det kommer bli en kul match. Det blir ju faktiskt er första tävlingsmatch för säsongen, vilket skiljer sig lite från i år, att ni kanske haft lite mer tävling i er när ni går in i SHL-säsongen. Men när det väl är serie så är man väl mer påkopplad än vad man har varit tidigare ändå i offset. Ja, det håller jag med om. Och sen liksom, med de träningsmatcher vi har nu så det är ingen skillnad mot CHL tycker jag. Alltså man måste vara påkopplad ändå fast det är träningsmatch och göra det man ska ute på isen, så det är inte så stor skillnad egentligen, utan vi kommer vara redo när premiären kommer att spelas.